dagens Odlis TV-tips så kommer jag berätta om 3 superenkla saker för att få dina pelargoner att må bra och blomma mycket. Det första tipset som kanske allra flest faktiskt redan vet om är val av plats. Välj en solig och varm plats sommartid för dina pelargoner. 2. När du vattnar din pelargon, se till att det vatten som rinner ner i krukan samlas upp och sugs upp av pelargonen inom ett antal minuter. Är det så att det finns vatten kvar på fatet eller som i det här fallet i en ytterkruka, häll av det, för pelargonen gillar inte att stå med blöta fötter. 3. När pelargonens blommor börjar blomma över, ta bort dem på en gång och gör det ända in till stammen. Klipp aldrig. På så sätt stimulerar du pelargonen att bilda nya blommor snabbt. Kul att du tittar, och du, klicka jättegärna i gilla här nedan, då blir jag så himla glad. Och så ses vi igen imorgon i nästa odlingstv-tips.